Fredrik, det var en vecka sedan vi stod här och diskuterade, men det känns som ett år. Eller vad tycker du? Ja, och är det nu man ska känna sig gammal då? Det är att tiden går snabbt. Alltså mellan andra och tredje advent har nog inte gått så här snabbt någon gång tidigare, tror jag inte. Nej. Ja, det har varit en intensiv vecka. Det är inte ofta vi får tacka för alla positiva och glada tillrop och kommentarer, både i restauranger och korridorer och även online. Det har varit himla kul. Det har gett ringar på vattnet, den där lilla inspelningen vi gjorde förra veckan. Ja. Du har haft, framförallt du Fredrik, har väl haft en hektisk vecka, va? Ja, det har varit rätt mycket. Så inspelningen vi gjorde förra veckan, det var ju kul. Det var ju därför vi gjorde inspelningen, för att sprida information. Så då har vi verkligen uppnådde vi ju då. Och jag var med i GP, Göteborgs-Posten var rätt snabba på bollen. Och det var ju en artikel där i början av förra veckan. Den kom väl ut i tisdagen, tror jag. Och sen var det Radio P4 här i Kalmar då på onsdagen. Och nu i morse så hörde jag mig själv på radion när jag var på väg till jobbet. Och då var det Vetenskapsradion som hade återanvänt en av våra klipp då. Och sen har det faktiskt varit en intervju då från universitetsläraren här nu idag som de håller på att titta på och skriva om detta. Och sen hade vi ju upp SVT här nu, bara precis innan vi började den här inspelningen nu då. Så ja, det rör ju på sig och jag vet att jag tänkte det jag tror vi sa det till varandra så här, media har ju inte plockat upp detta än. Det här borde vara någonting de pratar om, men nu börjar det hända. Så vi var en vecka före media då, kan man säga. Mm. Och det börjar surras om det och har fortsatt konstant här. Och vi tänkte väl att vi kör en liten uppföljning på förra veckans inspelning. Där såg vi ju hur vi behandlade den här ChatGPT efter, vad var det, 3 dagar eller någonting. Hade vi kanske labbat den lite över helgen där. Ja. Nu har vi ju använt den i professionen, jag har testat den med studenter, jag har fått studenter att använda den, vi har testat den på allt ifrån att se hur den är på att upptäcka, vi har väl gjort kan plagiatkontrollen upptäcka det här, vi har gjort lite initiala tester med, vi har testat betygsbedömare, rapporter och så vidare, testat den tillsammans med MyModel och annat, så att vi ska kika lite på det. Vi kan kika lite på ett exempel, men man kan bara sammanfatta lite sådana här övergripande tankar innan man börjar titta på det. Ja, plagiatkontroll? Nej, alltså den plagiatkontrollen vi har idag, nej, det funkar inte. Alltså urkund tar inte upp det här då. Det kunde vi räkna ut från början, men nu har vi faktiskt testat det och det ser inte ut som att det är någon bra metod för att plocka detta. Och varför skulle det vara det? Den kollar inte efter det. Och sen dyker det ju upp vad det gäller, vi kanske ska hålla den här fusk- och plagiatkontroll och sen som en egen diskussion där. Men vad är det mer? Vi har börjat testa, så vad kan vi använda AI till? Och jag tror att det här är en sån sak man mognar in i lite grann, att desto mer vi har använt denna. I början så går man in och vad ska vi börja där? Ja, men börja där. Vad ser vi när de flesta börjar använda AI? Jag har sett en observation när man har tittat på sociala medier på personer som använder det här. Så är det precis som när Google kom, att man försökte man förstod inte den här sökmotorn, så man använde den på samma sätt som man försökte slå i en bok. Man tittade i innehållsförteckningen och så visste man att man skulle få ett sökord och så tog man det ordet och så sökte man. Sen har vi lärt oss använda sökmotorer mycket bättre sedan dess. Samma sak här. Nu tar man steget från sökmotorn in i ChatGPT och skriver sina sökfraser och får dem besvarade via ChatGPT. Och det är väl häftigt i sig, men det är ju bara första steget här. Ja, och det här är ju någonting helt annat. Och det är väl lite det tar ett tag innan man kommer in i det. Jag tror att vi var nog redan inne i det i måndags förra veckan, för annars hade vi inte varit lite så här wow. Men det är ju en sån process som vi kan se hos andra. Och det kan väl också vara en takeaway till er som tittar på den här videon. Om ni nu har testat ChatGPT och tänker att ja, men herregud, det här är väl inte så omvälvande eller fantastiskt och det är väl bättre att använda Google eller så. Ja, fast då var det kanske inte
då kanske det inte var det som ni kanske använde det på, inte det sättet som det är tänkt att användas, men det här är ju som en stor motor som kan generera text. Det är inte en sökmotor. Än, ska vi säga. Det är ju en spännande utveckling där när vi kopplar ihop den här med andra. Men... Ja, men just bearbeta text på olika sätt. Och det tog ett tag för mig. Jag började med att mata den och bad den skapa texter åt mig. Och det är nog första naturliga steget. Sen har jag sett i nästa steg efter det. Det är att, men vänta nu. Jag har ju texter som jag vill få feedback på. Och då har jag matat in mina texter. Och sen bett ChatGPT att resonera kring mina texter. Är den här skriven på en bra nivå? Kan jag skriva om den på lättläst svenska? Kan jag jobba om den så den blir tydligare? Ja, men sådana här saker. Och så ser man helt plötsligt nyttan i att jobba med sina egna texter. Ska vi gå rakt på sak så vi inte blir för pladdriga, Fredrik? Ska vi visa lite liksom, grejer? Vi har försökt spara undan lite flika här och sådär. Det har ju hänt, det har exploderat i sociala medier också. Så att precis som du sa, TikTok är fullt av liksom, alla omöjliga och möjliga programmeringsexempel och annat. Men vi kan väl hålla oss till universitetsvärlden ändå på något sätt. Kanske. Jag tror vi kanske ska börja inom den bubblan vi befinner oss i då. Det är ju alltid enklare också. Så vad ska vi börja? Ska vi börja med min MyMoodle-quiz här? Ja, men jag tycker den är fantastisk att börja med. Jag lägger till så kan vi titta då. Alltså, säkert många har jobbat i MyMoodle eller Canvas eller någon annan plattform där man har ett quiz. Och de här quizen kan man ju exportera. Och ni vet säkert om ni har haft det här att det tar lite tid att sitta och skapa quizfrågor, speciellt hitta svarsalternativ som är rimliga och sådär. Och sen ska det matas in också dessutom. Jag testade och det här är bara ett quiz som jag exporterade från MyMoodle. Men jag exporterade, jag vet inte om det var alla, 10 frågor, 5 frågor, något sånt där. Jag vet inte hur många det är, 5 kanske. Så jag exporterade dem och då sammanfattade den att det här ser rimligt ut. Och så sa jag till, create 10 new questions. Då får jag 10 nya frågor baserat på de befintliga frågorna. Och jag vill ju givetvis ha svar till frågorna och då skrev den ut svaren på det här sättet. Att jag använde engelska nu, det var bara för att det här testet var på engelska. Jag skulle lika gärna kunna kört med svenska. Så då får jag ut svaren. Men sen, instead of answering, give me 5 multiple choice answers to each question. 1 should be correct. Ja, då får jag ut så här, vad är en subnetmask och hur använder man den i networking? Och sen får jag då 5 olika svarsalternativ. Fast nu vet jag inte vilken som är rätt. Så då bad jag den markera, mark the correct answer and give me the questions in Aiken format. Och Aiken format är ett format för att importera frågor som man kan använda i MyMoodle. Och då ser vi att det står correct här. Men det här är inte riktigt Aiken format, för i Aiken format ska det korrekta svaret stå under. Så att jag bad den helt enkelt att skapa en textfil av det här. Det blir fortfarande inte riktigt rätt. Och här ser man att den kanske inte fattar vad det här Aiken är, eller så finns det olika format av det. Så jag testade istället skapa en MyMoodle XML-formatfil för de första 5 frågorna. För det börjar bli rätt långt här nu. Vi ser att den börjar klippa av här, så jag nöjde mig med 5 frågor. Och då ser vi här att den här däremot, den kan jag ta. Och så kan jag importera den här rakt in i MyMoodle om jag skulle vilja. Och så fortsatte jag lite, för jag ville också att den skulle lägga till feedback till alla felaktiga svar. Det där orkar man inte sitta och skriva normalt sett, men den kan ju göra det. Så att den har då också gett mig, nu ska vi se här när det är något som är fel. Nu hittar jag den. Och feedback format, a subnet mask is not a device that connects multiple networks. It's a 30-bit. Så ger den lite så här tips till studenterna. Och sen den här kan jag bara kopiera rakt in i MyMoodle och så har jag 5 friska frågor där. Så det är ett jättesmidigt verktyg för oss som lärare att använda för det här. Man får ju titta igenom frågorna givetvis. Det kan ju smygas in felaktigheter, det har vi också märkt under den här veckan. Och jag tänker också andra saker som jag har sett är ju till exempel det här, ska vi se, nu ändrar jag här då, om jag ska sammanfatta text. Det är också en sån grej som den är duktig på. Just det. Det här att faktiskt då våga mata in text. Sammanfatta det här till bullet points. Och nu har jag bara copy-pastat och det här är från en vetenskaplig artikel som handlar om paradigm of IoT och big data. Och här kommer då hela introduktionskapitlet, bara kopierat rätt in som från en pdf. Och nu kommer inte alls text med, ser jag här nu, men det slutade mitt i en mening. Men det spelar inte stor roll här i detta fallet. För nu tar den här textmassan och sammanfattar den i lite bullet points. Så det är ett ganska effektivt verktyg också för att sammanfatta text. Och i detta fallet så hittar den ju inte på. Åtminstone så skulle jag väl inte tro att den gör det.
Utan utgår den då från det innehållet jag har gett den där då. 5 bullet points and for a PowerPoint presentation. Och då får jag detta i 5 bullet points och jag får dem färdigt här nu för att kunna klippa in i en PowerPoint till exempel. Det är ett ganska trevligt verktyg. Det är ganska bra att kunna kondensera stora mängder med text och kunna få ner det till ett förståeligt format då. Så det är ett användningsområde jag har sett faktiskt att det är ganska duktig på det faktiskt. Och något om vi, precis, om vi skiftar över till mig här, så något som vi gjorde en kväll här, jag och det var en annan lärare här också involverade i det här, att vi började fundera på, ja men vad händer om vi matar in en studentuppsats i det här, någon form av uppsats, rapport eller någonting, och kasta med bedömningskriterierna för kursen, vad händer då? Så att här har jag tagit givetvis tagit bort studenternas namn och sådär och anonymiserat den här, men jag har kastat in en text med referenser. Då får vi först och främst då en sammanfattning när man bara gör det där. Sen har jag då bett den bedöma uppsatsen utifrån följande betygskriterier, lämna även feedback, och sen har vi då i det här fallet ser vi betygskriterierna på den här kursen. Och här ser vi då, efter att ha läst uppsatsen så tror jag skulle få betyget E. Uppsatsen visar en viss kunskap och förståelse för ämnet och huvuddelen av recensenser är rimlig kvalitet. Och sen så dog den i det här fallet. Så den här gav den ett E, då, den här fallet. Jag skickade in en annan text, gjorde samma sak. Här får vi då lite längre. Based on the criteria provided, grade a C, och sen så skriver den då en motivering här. Den här vill jag ha på svenska och jag vill att den sammanställs som ett mejl som jag kan skicka till studenten. Hej, jag skriver för att diskutera frågan om ansvar, auktoritet och utveckling efter att ha läst på om ämnet. Nej, just det, nu missförstod den mig här. Den trodde att jag ville skriva ett mejl på ett annat sätt, så jag fick formulera om frågan. Och det är någonting man lär sig också, att syftningsfel och sådär får man ju se upp lite med, så att den faktiskt tolkar rätt. Så jag säger, översätt din feedback och sammanställ, och här stavar jag fel till och med, den som ett mejl. Hej, tack för ditt arbete med din uppsats om AI-chatbots. Efter att ha läst igenom det ger jag betyget C. Uppsatsen visar, och så får jag då det här och så vidare. Givetvis så, som alltid, det här är ju ingenting, det är ett test, men det skulle kunna vara en grund till någonting, och vi håller väl på nu, Fredrik, och funderar på eller håller på att ta fram en artikel kring just det här med rättning, för att göra ett mer ordnat experiment om det här faktiskt fungerar. Ja, precis. Så vi håller, ja, precis. Det nämner det att det var ju en del av helgens arbete, skulle jag vilja säga, där vi i fredags sa att vi borde testa detta systematiskt, och vi har ju börjat göra tester på detta systematiskt nu. Vi har väl inte några resultat att dela med oss av i skrivande eller i talande stund här nu, med tanke på att det är ganska trögt att jobba med ChatGPT, så det tar lite tid att generera de här resultaten då, när vi automatiserar det. Och, men där har vi ju helt klart... det finns något att utforska där i alla fall. Ja. Japp. Och det är också det här med att sammanställa och sammanfatta lite längre texter då. Jag tycker också idag, Fredrik, att det lämpar sig, för det kommer ju som ett brev på posten egentligen när vi börjar titta på det, att använda det här på det här sättet. Kan man inte använda det här för att fuska, Fredrik? Det har väl varit kanske den viktigaste, eller inte viktigaste ska jag inte säga, men den vanligaste frågan. Ja, och jag tänker att det är så talande, och jag nästan skrattade när jag såg, om ni går in och tittar på, vi kanske kan lägga den här länken i den här videon eller så då, men det var i morse på nyheterna, så var det i Vetenskapsradion på P1 ett inlägg då om den här nya ChatGPT och så då. Och där hade de klippt in mig, så jag var med i det, och jag tycker nog att det blev helt okej. Men läs rubriken, just den. Vad står det? Fusk, AI överrumplar universitet och granskande myndigheter. Och det här tror jag är lite... det känns som att det är där debatten börjar. Att nu har vi ett verktyg som kan hjälpa till att få... Eller som man kan fuska med. Och det här tycker jag är jätteintressant. För... Då måste vi först definiera vad som är fusk. Vad är det för någonting som är fusk, och vad är tillåtet hjälpmedel eller inte? Och det här, jag hade en ganska lång dialog just med universitetsläraren då, tidningen då, när vi pratade om just det här med
med fusk och sånt då. Och den här är lite intressant. Och det kan vara att vi grottar ner oss i ett område där varken du eller jag, Johan, har djupet. Men vi kan väl börja med att göra ett försök. Ja. Det är ganska väl definierat i våra regelverk att om jag som student tar och kopierar någon annans text och sen lämnar in den som min egen, då kallar vi det plagiat. Det är inte tillåtet. Och det leder då till disciplinpåföljder och du kan bli avstängd från utbildningen och så vidare och så vidare. Men det här är ju, där är vi ganska överens om att det här är ju inte, det är ett fuskbeteende om man säger så då. Och den korrekta termen där handlar ju om att vilseleda examinatorn. Det är det som på något sätt står i förordningarna då, att man medvetet försöker vilseleda examinatorn. Ja. Och sen så lyfter vi det här då till användandet av ett AI. Då kan vi ju direkt se att det är ju en text här nu som vi lämnar in. Och då kan vi börja ställa frågan då, vem har skrivit texten? Är det du, Johan, som skrev den här texten nyss? Eller var det en AI som gjorde det? Och jag tycker att man kan uppehålla sig vid den frågan. För du ser att du rullar ut text ifrån prompten här nu när du skriver den. Du ber den skriva en text. Och sen rullar det ut någonting. Men vem är det som har instruerat AI att skriva texten? Ja, det är ju då användaren. Och nu är vi inne på en gråzon här. Att man skulle ju kunna tänka sig att det här är ju inte Johan som skriver den här texten. Det kan vi ju nästan vara överens om att den rullar ju faktiskt ut här nu utan att Johan rör tangentbordet. Ja, det handlar om en kvinna som heter Anna och bor i Stockholm. Jag hade ingen aning om att det här var ju helt långt ifrån vad jag hade tänkt att skriva kanske. Ja, men det är ändå så här, fast det är ändå ett verktyg du använder för att skriva en text, författa en text här nu då. Och nu får du ju en text som kan handla om vad som helst i och för sig då. Men du har ju ändå angett att den ska vara 400 ord lång. Så att du har gett någon input att det skulle vara en text då. Men då kan man ju... Det här är ju... Alltså nu är vi verkligen inne i en svår diskussion då. Men det jag skulle vilja bara få med i den här diskussionen när vi pratar om detta. Det är ju att det här är ju ett verktyg som kan generera texter. Att AI i detta fallet gör ju någonting, den blir tillsagd. Och sen är det en textmodell. Det är en stor maskininlärningsmodell, ett neuralt nätverk här nu som genererar den här texten efter din input. Och det är det ni gör. Om vi nu tar andra änden av skalan, nu har vi en ChatGPT här nu där vi kan alltså generera texter. Och sen så tar vi extremen åt andra hållet. När vi tänker den enklaste formen av AI. Vi kanske inte ens tänker på det eller kallar det AI. Och vi kan också ifrågasätta om det ens är en AI. Men vi kan väl bara i den änden. Vi skriver en text i Microsoft Word. Och helt plötsligt så dyker det upp rött under vissa ord där jag har stavat fel. Okej. Nu är det så att vi kan inte kalla detta artificiell intelligens. Det kan men det är ändå... Det kanske är att dra det, men det kan ändå... Det har säkert på något sätt... Kan det vara så att det används modeller i bakgrunden för att faktiskt träna upp stavningskontrollen på att klara... För det har vi ju märkt. Svenska språket har ju blivit bättre de sista åren, till exempel. Ja. Men jag kan ju även få hjälp med grammatik och så. Om jag glömmer punkter och vänder meningar på fel håll och den och den och det och allting sånt där. Så ja, den kan jag få hjälp med. Och sen så har vi ett mellanskillnad där som ett verktyg som vi redan använder ganska mycket, både som lärare och även våra studenter använder det. Och det är till exempel Grammarly, som är ett alldeles utmärkt verktyg som, den hjälper ju till med skrivandet. Du kan ju skriva en text och sen så kan du få hjälp i att den bör vara mer akademisk eller behöver använda mindre svåra ord eller så vidare. Så då är vi inne på en närmare skala mot någonting. Om vi nu tänker så här, var någonstans drar vi gränsen för fusk? Och jag är inte ute efter att säga att om vi bara bortser från fuskdiskussionen nu då, så bara om vi ska börja sätta en gräns i teknik, var någonstans den här gränsen går kommer bara vara en gråzon och en glidande skala. För vi kan tänka oss att det blir en ännu bättre AI snart. Där du bara behöver skriva mindre och få ännu mer. Och du till och med kan skriva, jag har ingen aning vad jag ska skriva om,
Gör någonting som är jättebra så att jag får godkänt i mitt ämne i historia. Det kan du ju, om du ställer den frågan nu så kanske du får någonting som inte är så bra. Men nästa generations AI kanske vet det och kan svara på det. Jaha, ska vi bara begränsa det till ChatGPT då? Eller ska vi ta en modell som var innan det? Och det jag vill komma till det är att den här diskussionen handlar ju bara om tekniska verktyg. Vi har nu ett tekniskt verktyg som kan hjälpa oss att hantera text och leka med text. Och fuskdiskussionen, det är ju en annan diskussion som är inte egentligen kopplat till verktygen. Nej. Alltså, vi har alltid alla inlämningsuppgifter har vi inte, alltså det har varit svårt att garantera att den som faktiskt lämnar in någonting är den som har producerat det här, oavsett om det har varit ett tekniskt verktyg eller en spökskrivare eller vad som helst. Det är där jag tror att detta nästan är en bra grej, sett ur det. För att om vi tänker innan ChatGPT, nu har det funnits de här verktygen på internet lite innan också, och jag tror att men det blir tillgängligt. Men en student som har goda ekonomiska förutsättningar kan ju utan problem idag anställa en spökskrivare som skriver åt den personen. Detta är ju någonting som sannolikt har hänt under alla tider. Och nu kan man ju säga då att nu har alla studenter fått tillgång till en spökskrivare. Så det går ju också att se det på det här sättet, att istället för att vara motståndare och tänka, hur ska vi nu hantera detta? Så blir det lite som att, det har bara blivit en demokratisering och ett tillgängliggörande av en teknik som bara vissa egentligen haft tillgång till innan. De som kunde betala med kreditkortet. Exakt. Eller haft en vän eller en flickvän som har varit duktig på det här eller så. Och det är också ett perspektiv i det hela. Och det betyder ju nu att vi som universitet eller vi som universitetslärare, om vi tänker på våran bubbla, vi behöver verkligen fundera på hur vi examinerar och vad är för någonting vi examinerar. Och jag tror det finns många svar på den här. Det är nog inget enkelt svar på någonting, men det här bara accelererar det här. Så jag tänker att det här är någonting som, men det är bra. Det är en katalysator till debatten. Ja, vi får världens bästa möjlighet nu att fundera på ganska fundamentala frågor i hur vi undervisar och hur vi examinerar. Frågorna har funnits där hela tiden. Men nu blir det så påtagligt att nu måste vi göra någonting åt det. Och då är det bara, yes, bra, nu kör vi. Nu har vi alltså en möjlighet att tänka nytt. Och det är nog den inställningen man ska ha. För tekniken är ju här, den är ju här för att stanna. Ja, och jag tänkte bara för att bryta av lite här med ChatGPT. Jag testade ju givetvis och be den, kan den inte definiera fusk och sätta upp 10 nivåer här på olika fusk då? Och jag menar, här kan vi då börja med att vi kan använda en dator istället för pappa och penna. Att vi kan använda en stavningskontroll för att se om vi har svarat rätt. Det skulle kunna vara en typ av fusk. Det beror ju på hur man har definierat det här. Sökmotor, kommunikationsverktyg som Slack och Discord för att diskutera uppgiften med andra studenter. Där måste vi ju vara tydliga givetvis när vi uttrycker kraven. Är det okej att diskutera det här med andra eller ska ni hålla det för själva? Sen sorterar den in sig själv på nivå 5 här. Att en AI-tjänst som ChatGPT får få hjälp med svåra frågor och uppgifter. Men sen fortsätter den här att ta hjälp av, och det verkar vara att väldigt mycket ta hjälp av andra personer, låta någon annan då, det ser den som värre då. Illegala metoder, betala någon annan, det var det du pratade om, spökskrivare då. Falska identiteter, till nivå 10 använda olagliga metoder för att ändra resultat och svar eller påverka och manipulera utvärdering och bedömningar. Det här tolkar jag då i princip som utpressning mot examinator. Eller gå in och hacka LADOC-systemet. Precis, eller någonting. Så att jag bara tycker det är spännande att vi ställer väl frågorna till den också, så får vi se dess perspektiv. För det var faktiskt en väldigt bra sammanfattning här och att man fick upp en skala på det. För det blir en gråskala här egentligen. Och den här nivå nummer 5 nu då, att använda en AI-tjänst, den har ju inte varit tillgänglig för alla. Så vi har bara fått in en ny nivå i den här skalan. Om vi nu ställer upp på den här skalan. Men jag tycker att det ser ut att vara ganska rimligt. Men den kan man ju jobba om. Men det var liksom, då fick vi något snabbt i alla fall. Jag tänkte också, jag skulle vilja visa bara för att det här var något som fick upp, bara wow.
jag tror vi har en uppgift här i grundläggande programmering, en av de första uppgifterna. Den är relativt komplex för det finns ganska mycket förhållningsregler här till att saker och ting ska dokumenteras på vissa sätt och sådär. Så vad jag gjorde var att, och här är faktiskt inte all information med, utan det finns ytterligare information som studenterna får tillgång till, men jag kopierade egentligen, nu ska vi se om jag lyckas med det här då. Jag skulle kanske ha förberett detta, men det får gå. Jag kopierar egentligen uppgiften rakt upp och ner. Och sen så tar vi en ny tråd här och så trycker jag in den här. Då kommer vi först att få en sammanfattning av uppgiften här, vilket faktiskt kan vara till nytta för många. För att ta till sig den här typen av stora textmängder, det är inte alltid så enkelt, utan då kan det vara skönt att få en sammanfattning. Skriver jag under tiden här då, ska vi se om det går. Och där, under tiden den skriver också, under du skriver där, så kan man ju säga den här sammanfattningen, den är ju också, det här är ett verktyg som vi som lärare också kan använda för att sammanfatta väldigt långa och krångliga frågor från studenter. Det är inte alltid lätt att veta vad de menar ibland. Nej. Eller att man får en wall of text och man vill försöka hitta kärnan eller så då och spara lite tid. Nu börjar den besvara en av delfrågorna här Ja. och då ska ju det här implementeras i JavaScript. Och det som är spännande här, ska vi se om den lyckas med det den här gången med. Jajamän. Det är att den har då analyserat och sett att vi vill ha det här dokumenterat med hjälp av JSDoc. Då skriver den det korrekt. Att vi vill kasta undantag för vissa typer av händelser, de finns också definierade. Och då givetvis så gör den det, och den inte bara gör det utan den gör det här i rätt ordning också. Sen kommenterar den också lösningen så att man kan förstå vad den här gör. Och sen så får vi då i praktiken en hel uträkning av den. Så att den här uppgiften är ju nu löst. Det är inte som så att det här har varit så speciellt svårt att göra tidigare heller, för det är bara att googla så finns olika typer av lösningar på det här problemet redan. Men det bara visar, nu, jag märkte att den smäller ibland när det är lite för överbelastat tror jag. Men ja, den där lösningen, vi har tittat på den och flera olika versioner av den, och varje gång har den löst det här på ett allt ifrån betyg E-aktigt sätt till betyg A. Det var till och med så att min kollega fick gå och skriva om sin lösning som han tyckte var den bästa då, efter att ha sett ett förslag här som var lite bättre. Ja, och det är rätt kul. Ja, det är fantastiskt roligt. Ja. Så att, ja, men det är bara att visa på att det går att använda den här väldigt, väldigt kraftfullt. Det var det. Har vi något mer, Fredrik, vi skulle ta om det? Alltså jag kan tycka att det är kul att få igång debatten. Och jag menar, ni kan ta debatten i kommentarerna här, så ska vi försöka svara så gott vi kan. Och, Ja, och det är väl en sak som jag har märkt. Alltså det går ju... Jag tror så här att alla behöver på något sätt jobba med tekniken. Vi kanske kan återknyta till det, för att det är svårt att förstå vad detta innebär om man inte egentligen börjar använda det. Eller förklara för någon vad internet är. Och det kanske bara kan vara svårt, och det är inte förrän du faktiskt använder det som du förstår vad du kan göra med det. Och det är väl lite samma sak med den här typen av teknik nu då, att det kräver att man faktiskt sätter sig och jobbar med det. Och det är väl det. Det krävs nog att vi håller den här debatten levande. Och jag tycker nog mig se att många är intresserade, många pratar om det. Men det är lite rädd för att jag tänker att det är många som inte gör det också. Och många som tittar bort. Och... Det här berör inte mig. Ja. Det är bara ni i universitetsvärlden som behöver sitta och fundera på det här. Det kommer inte att drabba mig, för jag är en annan identitet. Jag fick den frågan tidigare då. Jag tyckte det var en ganska bra fråga. Så här, vad händer om universiteten, när man säger så, inte gör någonting? Alltså om universiteten säger att men det här är ett verktyg som vi förbjuder detta, och vi bara motverkar och vi gör ingenting, utan vi bara försöker förhala detta. Vad händer med kvaliteten i universitetsvärlden? Och då tror jag att kvaliteten kommer försämras. Alltså för att om du har ett universitet som på något sätt sticker huvudet i sanden och gör allting för att försöka stoppa eller stänga ner eller säga att man inte får, och vi kanske börjar skapa andra system som ska kunna upptäcka om det är en AI-text eller inte, att vi kanske förlitar oss på ytterligare en AI för att då kunna upptäcka detta.
då är en stor risk att vi skapar för vissa studenter världens lättaste universitetsutbildning. Alltså då kommer du kunna gå igenom en utbildning och ja, herregud, du kan ju faktiskt producera texter som kan lösa den här uppgiften. Alltså du visar mig någon AVS-certifiering här som någon hade gått igenom med bara ChatGPT. Lätt, snabbt och smidigt. Liksom. Och faktum är ju det att det här är ju en ännu mer filosofisk intressant fråga så då. Om du nu kan gå igenom hela universitetsutbildningen med hjälp av en AI, vad det innebär, vad är det för någonting vi lär ut då? Jag tror det är på någonstans där det är det som skaver lite grann tror jag hos många så här att om det nu var så lätt att svara på den där inlärningsuppgiften med hjälp av en AI, okej. Och det är ju galet obekvämt att ställa sig den frågan själv. För att man vet ju hur man själv reagerar. Att bara, nej men jag har grävt ner så mycket jobb i den här uppgiften. Jag vill inte göra om den. Men vi kanske måste se fakta i det. Men då har vi, man säger så, då har vi nog inte, då skapar vi ett system alltså, där vi inte kommer producera någon kvalitet. Vi kommer egentligen bara bli ett system där vi ger ut poäng för saker som ska bockas av, där studenten är duktig på att använda AI och bockar av de här sakerna på vägen. Men visst, de kommer kunna uppfylla de här kraven men med vilka verktyg de än har, men det kommer vara ganska enkelt att göra det och så då. Men om vi istället ser åt andra hållet då, om vi använder den här tekniken fullt ut, om vi nu säger att vi anammar denna tekniken och vi börjar fundera på okej, men tekniken finns här då. Vad innebär det för arbetsmarknaden? Vad behöver vi för kompetens nu som vi inte behövde för ett år sedan? Eller vi skulle kunna säga 3 veckor sedan också. Men innan AI och efter AI, vad behöver vi för kompetens? För den här funktionen, det som du visade nu, om nu uppgiften tidigare var att du behövde ändå kunna lite om googling liksom. Så var det ju. Men det var ändå, du ska ändå kunna gå igenom ganska mycket information och förstå hur du ska läsa det och du kunna sätta det i ett sammanhang och du ska kunna så här. Nu får du hjälp med väldigt mycket av det, nästan på en gång. Men vad behöver du för kompetens för att ställa frågan på korrekt sätt? Nu gjorde du ju det där. Då kanske frågan ska vara ställd på ett helt annat sätt. Det ska kanske vara en ännu mer funktionell fråga. Skapa en funktion som gör detta för användaren. Det är kanske där man ska börja. Att det kanske inte ska vara på detaljnivå längre. Eller kanske vi ska använda den här typen av genererade uppgifter som vi kan generera i massor nu och ta in studenterna och de behöver då bedöma utfallet från AI. Att vi har ett verktyg här nu som vi måste ha kompetens att bedöma det som AI ger oss. Vi måste också ha kompetens att kunna fråga AI om saker som ändå uppfyller våra mål och syften då. Och vi måste kunna utvärdera det. Och det blir en ännu högre kompetens på något sätt. Mindre detalj så då. Och jag tror att vi på universitetet är ganska duktiga att utbilda kanske på en del grundläggande detaljer då, som kanske blir mindre viktiga då. Det kanske är andra saker som är viktiga. Och då kan vi ju skapa ännu högre kompetens. För så här är det ju, om vi nu ska vara ett konkurrenskraftigt land och utbilda folk i Sverige som är topp liksom. Vi ska ha toppmänniskor som går utifrån våra universitet i Sverige på en global arbetsmarknad. Då behöver våra studenter använda alla möjliga verktyg. Det vore ju konstigt om en student på ett ingenjörsprogram inte använder sig av programmering. Om de bara sitter med papper och penna Visst, de blir duktiga på att räkna med papper och penna, men så kommer de ut till arbetsmarknaden och då använder man datorer för att göra simuleringar och beräkningar. Självfallet måste vi använda det på universitetet också. Och samma sak här. Och kul att du nämner det. Jag har ju testat den här veckan. Jag har haft väldigt mycket undervisning.
Och vi insåg ju ganska fort, så redan förra måndagen så presenterade jag det här för mina studenter och berättade hur vi kan använda. Jag har till och med visat det här, hur de kunde lösa den första uppgiften med hjälp av det här. Då. Och då ska jag säga, i den kursen så har vi också muntliga examinationer, så att det är ju det främsta examinationsmomentet vi har där. Så att där har vi en diskussion med studenterna, så att det hjälper inte om man har låtit någon annan skriva koden, så att säga. Man kommer inte förbi det steget ändå. Men då har de fått använda det här liksom fritt. Och det är flera studenter som har sagt till mig att de har använt det som hjälp när de tittar på föreläsningar. Vi har väldigt mycket föreläsningsmaterial inspelat, det finns ju på kanalen här. Och då kan de använda den här för att stanna när det är någonting de inte förstår. Och så kan de bara fråga rakt ut, jag förstår inte vad Johan menar med bla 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 bla. Och så får de en förklaring och så kan de gräva vidare i den till och med om de vill veta mer. Och sen kan de fortsätta titta, så det har ju varit väldigt hjälpfullt. Vi har haft lite online-quiz, eller vi kör quiz live då, lite som Mentometer, eller vi använder något som heter peer instruction då, som är en mer vetenskaplig modell kopplat till hur man jobbar med det här i undervisningen. Så vi har använt peer instruction, så där har ju dels kunnat generera frågor till en peer instruction med hjälp av det här. Men framförallt så har vi frågat ChatGPT. Alltså jag visar frågan för studenterna, de får rösta. Sen har de en diskussion om de inte är överens. Sen får de rösta igen. Och sen har vi tittat på, men vad säger ChatGPT? Och i många fall, alltså jag skulle säga 90% av fallen, så är den ju helt korrekt. Den håller med om de svarsalternativ som vi har sagt är rätt. Men i 10% av fallen så har den helt fel. Men den låter, och den är självsäker, och den låter som att den har rätt. Och här är ju fortfarande det viktigt med den här genuina grundläggande kunskapen där man kan se igenom det här. Det har visat sig att det finns vissa standarder där man har plockat bort saker ur standarden väldigt sent i processen, men det har den inte greppat, så den tror fortfarande att det här finns kvar i standarden. Och det skulle kunna leda till att en utvecklare inte krypterar sin trafik till exempel, vilket skulle vara dåligt. Och flera sådana här saker där den går lite bet då, så att man får passa sig också. Men det ska bli jättespännande att se framförallt hur studenterna upplever före och efter förra veckan på något sätt. Och det är väl just det där att det som vi vad krävs det för kompetens? Vi har fått ett nytt verktyg nu. Och på något sätt så är det ju, då krävs det ju, hur kan du bedöma om det här var ett bra utfall eller inte ifrån det här? Om det nu i 90% av fallen blev bra, men det blev i 10% lite tokigt. Den är ju jätteviktig, och det kan du bara bedöma om du besitter då en viss kompetens om alla de här metoderna. Men då är ju återigen då, hur examinerar du på det? Det kan säkert vara på många olika sätt, men om man examinerar på ett sådant sätt så att det blir väldigt enkelt att göra med en AI, då är det nog ingen bra examinationsform i alla fall. Fredrik, debatten kommer fortsätta tror jag. Och som sagt, kommentera gärna, sprid det här precis som ni vill. Vi ser ju att det är viktigt att för vår del att Linnéuniversitetet är med på den här bollen redan från början, och i andra hand att Sverige är med på den här bollen redan från början. För den kommer inte att sluta rulla. Vi kan blunda hur mycket vi vill, men bollen har liksom, den har satt igång, och att den skulle stanna, det ser jag som otroligt. Ja, och det är väl också en av anledningarna att vi sitter här och pratar svenska. Mycket undervisning gör vi annars på engelska. Men just att vi kan föra en debatt på svenska i Sverige om det här, det är också ganska centralt och viktigt som jag ser det i detta läget. Att vi kan få ut informationen till så många som möjligt. Fredrik, jag ska bege mig iväg nu, för jag har scouter här som har lite avslutning och sådär. Det kan ju också vara en bra, man kan ju använda den här till alla möjliga saker, och vi håller på med arbetet att skriva då en handlingsplan för sexuella övergrepp och trakasserier, vilket jag tror de flesta scoutkårer på ett eller annat sätt jobbar med ständigt. Men titta här vad jag fick. Perfekt, någonting att utgå ifrån och börja jobba med. Och den har till och med frågat upp sådana här saker som att vi har krav på kontroll av belastningsregistret innan man får jobba med barn. Det är ju en lag som gäller för ungdomsverksamhet i Sverige. Så det är ju grymt kul. Roligt att prata med dig som alltid. Jag misstänker att vi kanske kommer återkomma i det här formatet, så att det är väl bara att prenumerera på kanalen om man inte vill missa någonting. Det finns ju lite annat som släpps här också, men kanske vi kommer tillbaka om en vecka, vem vet. Ja, kanske blir det någon julavslutning. Och vi ska nämna ett event också som vi har i Kalmar. Ja, får inte glömma det. Nej, det måste vi få ut här. Just det. Nästa vecka så kör vi en AI- och ChatGPT-träff i
i Kalmar. Det blir med ganska kort varsel här nu, så redan om en vecka, på tisdag nästa vecka. Och du kan väl säga att den här texten är genererad av en AI, såklart. Agendan också, va? Agendan också. Och även bilden som dyker upp i sociala medier när ni ser det här kommer också Precis. vara genererad för. Och det här är ju för att vi ska fånga bollen där vi är. Och det här är ju riktat då till Kalmars IT-bubbla, skulle vi kunna säga då. Men det är ju inte stopp där, det är klart att det är öppet för alla att vara med. Men kom dit, Det är anmälan, ska vi säga. Anmälan kommer det behövas, men det kommer också bjudas på pizza och det kommer också vara ett litet workshop, hackathon, där vi utforskar tekniken och får möjlighet att faktiskt träffas och diskutera detta tillsammans. Så kom gärna på det nästa tisdag, så syns vi allihopa. Det gör vi. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Hej.